Du fick Moa, va? Pass på, Daniel är i kyrkan. Ohoho! Uppfattat! Har vi kyrkan eller har de den? Okej. Shit vad han skjuter. Det gör han i och för sig helt rätt i. Gula husvagnen. Har du träff? Du kan nog försöka dra upp den här, skulle jag tro, eller ja, den blå. Är du träffad eller? Nej. Tobbe? Nej.
Tobbe? Ja. Okej, det är säkert Gustav Albin. Hur ser det ut i stan, Tobbe? Bakom kammobunken. Hur långt fram är de? Okej. Han är ute! Kammobunken är ute! De har kulissen ut på vänster. Stora kulissen vänster. Tobbe! Har vi mittenflaggan? Vem fan är det? Är det Daniel det där? Det måste fan vara Daniel. Ja, det där är Daniel garanterat. Jag misstänker att Daniel är där. Så har vi Albin som sitter och trycker i stora kulissen vänster. Vad sa du? Jag tror han är ute. Ja, han är ute. Kyrkan rensad. Vi kan ta mitten nu. Tobbe, får du upp mittenflaggan? Fick vi upp flaggan i mitten? Vad har vi? Ska vi försöka ta kyrkan då? Oh man. Tobbe, har du fått upp den här flaggan i mitten? Ska jag ta den då? Vad var?
vi leder nu. Vi har 4 flaggor. Håll det här. En ute. Uppfattat. Okej, jag fick en utav dem. Han var i stora kulissen. Ja. Du håller koll på min höger, antar jag. Två. Okej. Jag försöker falla tillbaka och ta vårt tredje hus då. Innan min luft tar slut. Det låter som Björn bara skjuter luft. Han är högerhänt, så han lär titta ut på vänster sida hela tiden. Mitten! Ja. Wow. Den där jäkla kyrkan alltså. Björn, är du på ingång? Behöver lite understöd här. Håller vi fortfarande 2 flaggor höger? Björn? Björn? Björn, är du tillbaka eller? Björn, har du klivit av?
grisa ner. Spelet är över! Spelet är över! Säkra markörerna! Pipåsar på! Samling vid containern! Björn, det är inte okej att ramla av! Nej, men alltså jag misstänkte att det här kommer att hända, därför att Björn gick av. Han hade väl något problem med markören, antar jag. Jag hoppades på att han bara skulle komma tillbaka innan. För jag tänkte att nu har jag bara sett Albin under väldigt lång tid.